Video. Ja. Vi ska köra lite sant eller falskt. Ja. Nej, vänta, vi kör sant eller falskt istället så här. Att vi frågar. Ja. Hålla. Den här boken heter sant eller falskt. Det står inte om det är sant eller falskt. Man gissar bara. Mm. Jag hoppas att det är rätt. Men. Vi ja, nu kör vi så här. Och lägg från ja, det telefonen. Ja, okej. Och sänka ljuset lite. Ja. Skruva bakom. Är det här bra? Ja. Nej, inte så. Men vänta. Vänta. Och sen bara. Sådär. Så här blir det mysigt, eller hur? Alltså, titta ansiktena, det är helt rrrr. Alltså, det är bara... Lite mer. Så. Ja, jag börjar. Har jag någon gång haft en fyrhjuling? Nej. Jo, det har jag. Du, jag vet inte sånt. Ett poäng till mig. Det är därför man ska... Hallå, hallå, det är ju... Alltså det är inte om vad man har, det är vad andra har gjort. Alltså det är så här lite utmaning. Ja, men alltså. Det är inte sånt här att vad man har fråga. Jag ska ju säga så här. Har jag typ haft det och det bara jag. Och vi kan ju säga vilka ord som helst. Förutom, jag ska ju inte säga, har du haft din, eller har du någon gång haft en hund? Det ser inte. Då säger inte jag det till dig. Du ska ju säga själv en gåta. Och nu är det din tur. Ett poäng till mig. Kör poäng. Kör försten till kanske 20 poäng. Kör försten till 15 poäng. 10. Och har du någon gång gått ut? Tror du jag någon gång har gått utomlands? Ja. Det vet man. Varför frågar en sådär? Då vet jag att jag har åkt utomlands. När var den senaste gången jag... Var det jättelänge sedan jag åkte på semester? Ja. Det var typ... Jag kanske var 3 år då. Shit, alltså 6 år sedan. Ja, jag åkte ju på utomlands i februari. Mm. Till Thailand. Yeah! Det visste jag inte, fast jag visste att du hade åkt någonstans. Ja, jag visste att jag visste att du hade åkt på foto. Hur länge har jag varit utomlands, alltså högst? En vecka. Nej, 2. 2 veckor! Jag var 2 veckor i Thailand. Hur kunde jag klara utan han i 2 veckor? Fan, gick bra. Inte bra. Mm. Jag fick tårar bara för jag låtsas. När jag låtsas gråta får jag riktiga tårar. Fan, det där gjorde ont. Förlåt. Nu är min tur, va? Ja. Nej, vänta, det är din tur. Nej. Jo. Nej, men hallå, det var jag som sa det är din tur att fråga någonting om dig. Nej, det är din tur. Jag frågade ju hur länge jag varit ute. Och då sa du 1 vecka och jag 2. Aha. Ja, det var 2 veckor, så det är din tur. Visst. Mm. Hur länge har jag varit i Finland? Min 3 år. Hur länge var det? 2 år. För du var med 3 poäng, jag har 2. Jag har 2 poäng. Vänta, jag har 3 poäng. Ja. Nej, jag har 2. Och nej, du har 1. Nej, du har 3, jag har 2. Jaha. Mm. Och du? Just det. Ska se om du verkligen inte vet.
åt våra vänner? Oj. Från ettan. Nej, från sex år. Nej. Vi var det sedan jag var fyra. Va? På dagis blev vi vänner. Ja, då fick jag inget poäng. Jag fick poäng. Nej. Ja, hallå, det var, alltså, när jag svarade på din fråga, då fick ju du poäng. Så jag fick poäng. Min tur. Har jag någon gång varit sjuk i en vecka? Nej. Jo. Vattkoppor eller? Nej, jag menar, vad heter det, när man är jätteilla. Ah, då fattar jag. Jo, det var match. Jag kräktes. Aj, det var typ 3 dagar max för mig. Vad lite. Jag är inte sjuk så ofta. Nej. Så. Ser som jag var sjuk var i. Det är din tur. Jag vet. Men här. Jag har 4 poäng. Och du har bara... Jag tror. Ja. Jag bara, yes. Hur länge har jag haft min laptop? Alltså sen en månad. Du behöver inte säga alltså, en månad. Säg en månad i år. Har du fått den det här året? Ja. Okej. Förra månaden, det var i juli. Mm. Vi har levt i januari. Amen, så nära! Nära? Det var typ ett halvår. Jag vet. Nej, det visste jag inte. Ja, men jag fick en till poäng. Ja, då är det 4-4. Så är det en gång till. Det är din tur. Yes. Just det, bara som ni vet. Att vi filmar ju nu när vi bakar bullar. De står i ugnen nu. Så vi filmar in det här typ direkt. Har jag någon gång haft en dator? En egen dator. Egen? Ja. Nej. Jag delat den med Anton. Jag sa egen. Så jag har 5 poäng. Jag vet. Kör då. Ska jag komma på någon storring här? Hur många år var jag när mamma och pappa byggde altan? I en ledtråd. Jättesvåra får man faktiskt i ledtråd. Nej, alltså, när jag var under 4. Under 4. 3. 5, 1. Va? 5. Ja, 5-5. Vilken barnröst jag fick där. 5-5. Hur länge hade jag min telefon? Ge mig ledtråd. Va? Ge mig ledtråd. Du, din var enklare. Någonstans vid 3 veckor. 3 veckor? En månad? En månad vid 4 veckor? Nej. En och en 3 veckor och 3 dagar. Yeah! Jag har 6. Det är din tur. Hur länge har jag i Skara? Ja, men jag vet inte ens att du har åkt till Skara. jag åkte dit. Ge en ledtråd. Okej. Det var över 6 timmar. 7. 4, 6 och en halv. 6 och en halv. Men jag har, vad är det? 6. Du har 6. Sex. Det är din tur. Har jag någon gång haft en sjukdom? Ja! Nej. Hallå, kräksjuka är en sjukdom, vet du va? Nej, alltså jag var bara sjuk. Jag var sjuk, men va? Jag var bara sjuk och spydde.
Ja, men man har ändå sjukdom. Ja. Ja. Så jag fick ett poäng. Nu leder jag. Nu leder jag. Och om du svarar fel på den här, oj, har jag 8 poäng. Då kommer du, jag tror du kommer förlora då. Hur länge sedan var jag fick mitt nya kök? Du får ge en ledtråd. Okej. Det är mellan 5 och 2 år sedan. 3 år sedan. Ja, men vad i hela? Det var 2013, så renoverade de bort mitt gamla och fick mitt nya. Ja, nu har du 8. Yes. Men nu är det min tur. Och där har jag... Även om jag svarar fel, har du varit mindre. Har jag någon gång haft en dator som man kan bära på? Eller ingen egen? Ingen egen, för det vet jag att du inte har. Men och du måste gissa vilken jag har delat den med. Du har ju delat din dator med någon annan. Så tror jag. Du sa det! Ja, fast... Du, en annan. Har du med en annan? Ja. En annan dator med en annan person. Jag vet inte fan vad din... Med dina... Alltså personer i din släkt heter. Det är faktiskt 2 stycken min. Men fan, jag vet inte vad de heter. Jag vet inte om någon i din familj heter mer än du, Anton och Therese och Kim. Mm. Jag vet inte fan vad dina syskon heter. Hur de heter. Ser du upp? Ja! Det var Anton och pappa! Men för fan! Och de två ord, de två namnen som du visste. Fan! ja, men nu är det min tid. Nej. Jo, då är du som frågar. Ja. Hur många morgonrockar har du haft? Morgonrockar? Ja. Amen, ge mig ett råd. Mellan 4, eller mellan 5 och 1. Det var ju många. 3. 2. Ja, men jag tänkte på 2 bara. Jag har slängt min gamla. Du har 9 nu. Du har 7. Nej, jo. Hur länge jag har haft... hur länge har jag bott i min mammas hus? Max, alltså hur länge, alltså det mesta. Mm. Då kan det väl ha varit 3 månader. 2,5. Ja. År! Ja. Jävlar. Jag trodde jag visste, för alltså under sommaren bodde ni hos er mamma. Jag trodde det var Max. Nu är det min tur. Jag tror jag kommer vinna det här. Vänta, det är min tur. Nej, det var ju du som sa. Och vänta, jag åtta nu. Hur många barn har min syrra? 1. Fel. Va? Ja. Nej, du vann! Då kör vi upp till 15. Okej. Nu kör vi 0-0 igen. Nej! Jo! Nej! Jo. Den här har snart gått en kvart. Det tog en kvart att komma igenom 10-10. Det kommer ju gå upp till typ 30. Ja, men ändå! Nej! Jo! Nej! Okej. Då kör vi. Då är det min tur. Och jag har haft en kross. En kross? Yeah! Du har 9, jag har 10 fortfarande, jag leder fortfarande. Nej, jag hade 9! Nej, du hade 8. Nej, jag fick 9! Nu? Nej. Du har 10. Nej, det har du. 9! Jag visste att du hade 9. Vilket är det där? Eller det där? Min mammas sminkskåp. Det där. Vad fan, du tittar ju!
så här. Oj, oj. Du råkar ta kort. Har du satt igång? Ja, jag har satt igång. Nu ska vi köra sant eller falsk. Var det din eller mitt? Det är mitt. Ja. Jag lägger ju på det. Och jag, hur länge har... jag måste bara klicka. Alltså, hur många år var jag när jag fick min iPad? Egna iPad? Ett år. Mellan 6 och 1. Men det där är en ledtråd. Jag är en ledtråd om den där, min dator och allt. Okej. Okay. Jag mellan 6 och 3. Mm. Nej, jag menar... Nej. Okej. När du var 4. Då. Jag fick den när jag var 3. Så jag har också 10. Jag har 1. Nu är det din tur. Nej, du har 10. Har jag varit någon gång i Afrika? Nej. Jo, ni har 4 och 3 i Egypten. Och det är Afrika. Hur många år bodde jag i mitt första hus i Motala? 3 år. Men hallå! Okej, nästa gång, vi ger ledtrådar på alla. Nej, jag menar 2,5. Vi ger ledtrådar på alla. Ja. Jag också, eller va? Nej. Men då, du ska säga, kör upp ner. Kör! Du ska säga, kör upp. Kör upp. Yeah. Vi kör upp. Yeah. Kör upp. Yeah. Men nu är det min tur. Hur många grader har det varit max i min pool? Du måste ge ledtråd. Okej! Okay. Titta! Mellan 20. 25. 28. 28! Gissa hur man har varit i min pool. Ledtråd. Mellan 20 och 40. Jag gjorde nummer 20 och 30. Jag gjorde nummer 20. Hallå! Vad säger du då? Mellan... Eller, det kan vara 20 och 40 också. Hallå? Vad säger du? Jag gjorde ju så att du hade lite enklare. Det borde jag också få. Det är typ samma fråga med ett annat svar. Säg. Nej. I min stora pool då? I din stora pool? Då blir det 30 eller 40. 30 till 40. 33. Nej, 40! Det var jättevarmt. Det är snart 20 minuter. Ja, men nu. Va? Nej, det är din typ. Jag också 12. Hur många år har jag haft alltså en pool? En ledtråd. Okej. Mellan 5 och 1 år. Ja. 2. Fail. 3. 10 år. Nej, det var 13. Ja. Alla jobbar för mig. Hur länge har jag haft den här tröjan? Månadsvis eller så. Men då ska du inte säga typ alltså, om jag svarar fel typ 3 veckor och 5 dagar. Vi kör typ då veckor inte komma. Veckor. Okej, 2 veckor.
Yeah! Du trodde att du skulle få det där med mig. Jag... Jag bara, nej, 3 veckor. Kan du sluta göra sådär? Nu är det min tur. Hade... vilket årtal föddes min syrra? 1980 till 1990. Vänta, 10 år sedan. Hur var det? App! Du kan inte få en sån stor ledtråd, du kommer ju svara rätt. Du får gissa. Vänta, vad sa du? Mellan 1990 och 1980. 20 tror jag tror jag. Ja, pappa, du ska, hallå, du ska säga svaret 1980 till 1990, mellan där. Äldsta syra ledtråd. Mellan. Eller jag menar. 20 till 14. 20 till 14. Nej, jag menar 19 till 14. 19 till 14. Det blir någon som du kramade. Okej, hon kan bli det och 16. Yay! Jag leder ändå över dig. Jag har 14 och du har 14. Om du svarar, om jag svarar rätt på min jobb, även om jag svarar fel, då vinner du. Men på den här sista, om någon får fel, får jag inte den poängen, säger vi. Okej! Yes! Så om du svarar fel på min, ja, då får inte du det. Nej, om jag svarar fel på din får det inte du. Ja, det är bara om typ jag svarar rätt på din och jag. Exakt. Ja, exakt. Ja. Nej, men bort med ditt tumma jävla rep. Där. Jag tänker ut. År fick mamma och pappa det här huset. 2000 till 2005. Nej. Jag tänkte bara, nej, det är säkert jämn. Nej, det är inte. Jag vill klocka. Och någon ringer. Jag vann! I lär oss för mig, för mig. Jag vann. Adam, säg att du förlorar. Jag förlorar. Jag vann! Han ställde världens enklaste fråga om varför han mår. Det var mina skor då. Jag lovar att dela med dig till din mamma och till din och till din mamma. Men kan vi nå 50 likes på det om du skulle vara typ nice. Gilla för att du inte gör det. Hej då! Men kan du leta Adam Anton? Kolla in den. Ja. Men Adam, säg också hej då!